Nils, vänt. Tidigt i morse hittades han mördad. Bilden är tagen i Kinshasa 1987. Vid den tiden var han delägare i Magnusson Vent Mining. Du har åtminstone av med Vent. Ja, det löser ju inte mitt primära problem. Originalbandet. Har du och Nils Vent haft någon kontakt den senaste tiden? Nej. Det rör sig alltså om personer som har satt i system att misshandla hemlösa människor och sen lägga ut på nätet. Och vilka var det som misshandlade dig? Det är samma kille som slog er med den orsen. Fick du tag i Acker? Jag vet inte vad det är för kille du snackar om. Acker, jag ska ha i soffan. Läget? Är det Forsman och utredningen? Ja. Inte den där jävla Fors. Är det det där gillfallet som hon snackar i? Nej. Ja, men jag fick motta ganska obehagliga telefonhot när jag öppnade. Bra, Acker. Från folk runt henne. Olivia? Hej, Ove Gardman. Jag var med om en väldigt märklig grej i Costa Rica förra veckan. Nils Vent, det där pojkvittnet Ove Gardman, träffades av en slump för en dryg vecka sedan. I Costa Rica. Först får han sig undan i 27 år, sen åka direkt till Nordkosta efter att Gardman har pratat om Ove där. Och det var då jag såg Vent på stranden. Det ser ut som han letar efter något. Vad tror du han letar efter? För i alla fall vad Vent har befunnit sig under alla år. Jag måste säga att jag är väldigt imponerad av det du har fått fram. Tack. Ja, jag har pratat med Fors, så det är avklarat. Tack. Nu måste vi få till en husrannsakan i Maltais i Costa Rica i Vents hem. Men det kan bli lite knepigt. Varför det? Jag är inte helt bekväm med den inhemska polisen där. Så jag tänkte skicka Abbas. Nils Vent verkar ha lämnat efter sig någon slags information om ett hot mot honom. Jag vill att du hittar den informationen. Alltså, du behöver veta om Vent finns i den här. Där ligger också en brottsplatsbild på kvinnan som mördades på Nordkosta 1990. Det kan finnas ett samband mellan Vent och det mordet. Sen kan jag ombesörja ett visst samarbete med den lokala polisen, men i huvudsak får du agera helt på egen hand. Ja. Före detta kriminell. Var är han pålitlig? Ja, han är pålitlig. Han är en jävel på kasta kniv. Han jobbar som knivkastare på cirkus i Norge. Vem checkade in på flygplatsen i San Jose den 8 juni klockan 23:10, flög till London via Miami och kom fram till landet där den 10:e klockan kvart över 8. Där klivade han in i en taxi och frågade vart han kunde köpa en resväska. Förmodligen samma väska som han sedan var kvar på Nordkosta. Tom. Tack, Bosse. Ja, då har vi kartlagt hela hans rörelseschema från Costa Rica till Stockholm och Hotel Flair. Tekniskt ska jag ta också en Vents mobil. Har du fått igång den? Är det något av värde? Ja. Titta på samtalslistan sedan 12. Den slår aldrig fel. Vilken då? Magkänslan. Bosse, kan du åka ut i Värmdö? Är vi hemma ikväll då? Ja, det hoppas jag. Ska jag handla något? Ja, gärna. Kött eller fisk? Vad sägs om ostron? Thank you.
En cappuccino, tack. Olivia? Hej, Ove Gardman. Hej. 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 Är det något som är konstigt? Va? Nej. Du såg så förvånad ut. Nej, jag hade bara en helt annan bild av dig. Ja, du vet, om man hör en röst i telefonen så ser man någonting framför sig liksom. Vad såg du framför dig? Har du mer spännat? Ja. Ser du hur hårstråna? Hur kommer det sig att du inte gav det här till polisen? Ja, jag var 8 år. Dessutom så trodde jag väl att det kanske tillhörde min tjejkompis. Att hon hade tappat det. Det gjorde du inte? Nej, hon är blond och de där hårstråna är nästan svarta. Kanske kan tillhöra någon av de andra som du såg på stranden också. Minns du om någon av dem var kvinna? Nej, tyvärr. Det kan ju egentligen tillhöra vem som helst. Men jag såg det ju vid fotspåren där någon hade gått i sanden. Hur kan du minnas det så tydligt? Ja, det... Är det här något förhör, eller? Förlåt. Nej, förlåt. Nej, men okej, så här. Jag minns inte allting. Absolut inte. Men det finns vissa saker som jag minns. Och det här är glasklart. Att jag hittade det vid fotspåret. Så är det. Men du, får jag fråga en sak? Mm. Vad är det du gör? Jo, det är bara ett felarbete i skolan. Så här, läsa. Alexander Rodin. Lisa Hedqvist. Är det du som kommer att hålla i förhöret? Nej, det är Mette Olsäter. Hon är på väg. Så. Hej. Hej, Alexander. Kommer förhöret att filmas? Ja. I så fall vill vi granska inspelningen. Självklart. Så vad föranleder det här? Mordet på Nils Wendt. Men det har du ju redan hört, min klient. Ja, och då uppgav hon att hon inte haft någon som helst kontakt med Wendt sedan han försvann på 80-talet. Stämmer det? Det stämmer, ja. Mm. Ni har alltså inte haft någon kontakt på ungefär 28 år? Nej. Ja, måndagen den 13 juni år klockan 13.23 så kom det ett samtal från Nils Wendts mobil till det här numret. Stämmer det att det är ditt nummer? Ja, det är mitt nummer, ja. Mm. Samtalet varade i 11 sekunder. 2 dagar senare, onsdag den 15 klockan 22.32, ringde han ett nytt samtal till din mobil. Det samtalet varade 19 sekunder. Fredagen den 17 klockan 17.22 kom ett nytt samtal. Det samtalet varade lite längre, 54 sekunder, nästan en minut. Vad handlade samtalen om? Ja, nu var ju inte det här några samtal utan jag blev uppringd. Jag svarade men det var tyst på andra änden och så knäppte det av. Jag tog ju för givet att det var någon som försökte hota mig, det har ju varit... Ganska upprörda känslor runt vårt företag den senaste tiden. Det kanske du känner till. Och det här samtalet som varade lite längre. Var det också alldeles tyst? Det... Ska jag vara helt ärlig så blev jag faktiskt förbannad. Det var tredje gången någon ringde till mig och inte sa något. Så då sa jag istället några välvalda ord vad jag tyckte och tänkte. Om det här sättet att hota och skrämmas. Och sen lade jag på. Jag hade ingen aning om att det var Nils Wendt som ringde. Hur skulle jag kunna ha det? Han har ju varit försvunnen i 28 år. Och du har ingen aning om var han har befunnit sig? Nej. Har du? Ja. Han har befunnit sig i Malpais i Costa Rica. Mm. Vad tror du att han ville när han ringde? Jag har absolut ingen aning. Det här, det är ju helt galet. Galet? Gick hon på det, tror du? Tveksamt. Hon har förslipat för det.
Du vet ju åtminstone när han gömt sig. Vappa is i Costa Rica. Som Dan Nilsson. Har vi någon kontakt där? Har vi inte så, nej. Fan! Gardman hittade ett hårspänne på stranden på mordnatten. Kolla. Ser du att det sitter små mörka hårstrån kvar här? Och? Ja, men vi måste ju ta DNA. Varför det? För att det kan tillhöra en av gärningsmännen. Bara en av dem kan ju vara finna, eller hur? Så du är inne på Jackie Berglund fortfarande? Ge det till Kalla Fallgruppen. Ja, men de är inte intresserade. Varför inte det? Men du, din exfru jobbar ju på SKL, eller hur? Hon kan väl fixa ett DNA? Situation, Stockholm. Det är rabatt idag, 10%. Inte en... Jo, nu! Hälsa Jackie Berglund att hon ska ge... Fan! Det är det där hon håller på med. Den här patronen håller på att ta slut. Det finns en till. Det finns i skåpet. Jag låter skära ner lite lime under oss. Ja, vem var det som dök upp här i morse då? Här? Ja. Ja, han med grå bilen. Vad var det? Det var en polis. Ja, vad ville han? Han ville att jag skulle träffa en utredningsledare. Om mordet på Nils? Ja. Men träffade inte du dem i förrgår? Jo, men du vet hur de är. Nej, jag vet inte hur de är. Nyfikna. Vill ha en massa svar som inte finns. Fråga en massa frågor. Om dig och Nils? Ja, typ. Typ? Typ vadå? Ljuger du för mig? Nej. Varför skulle jag ljuga för dig om vadå? Jag vet inte, men... Du slirar runt och jag är inte van vid det. Jag trodde inte vi höll på med sånt, du och jag. Jag tycker det är fruktansvärt jobbigt med det här mordet på Nils. Är det svårt att förstå? Ja. Varför är det svårt att förstå? Därför att du var väldigt tydlig i förrgår. Du sa att han försvann med 2 miljoner och du hade inga varmare känslor för honom. Och nu är du plötsligt upprörd. För mig slirar det. Ja, men nu är det så att jag... Vet du vem det var som mördade honom? Hur fan skulle jag kunna veta det? Primero vamos a calle 34, ¿sabes? Pero la orden es llevarlo al país. Estoy cambiando esa orden. Venga, venga, venga. La segunda que me pone, no, no está bien. ¿Ah? Go.
Lena. Du har... Jag skulle behöva en rock. Har du någon rock du kan låna ut? Ja, jag ska på begravning. Nej. Jag har bara en mörk. Jag skulle behöva lite stolar också till en tågbiljett. Jag har inte 500 du kan avvara. Ska du flytta? Nej, jag ska åka till min exfru. Du, hur är det med bensamma? Jo, det är sådär. Vet du om han klarar synen? Jag tror det. I sådana fall skulle du kunna ge honom den här. Jag tror han skulle bli skitklar. Ja, hade du någon stolar? Mm. Strålande. Tror du på det? Jag tror på vad Olsäterson. Var fick hon sin uppgift ifrån då? Genom en säker källa. Case-fighting. Det låter lite fara av som du frågar mig. Du såg ju själv tatuering på filmen. Och se, det kan ju betyda vad fan som helst. Cordé-filé. Nej, jag tror Stilton flummar runt och så håller Olsäter honom om ryggen som vanligt. Hej, hallå, på riktigt. Varför antar vi honom här? För att vi är betrodda. Lita på oss, okej? Okay? Kom igen. Ser ut som ett vanligt jävla bustillhåll om du frågar mig. Ja, eller så har de flyttat hela skiten när de förstod att de blev upptäckta. Vilka då? Ja, men de som arrangerade. Fighterna förstås. Alltså, Janne, allvarligt talat. Det är något annat barkar åt helvete. Jag tycker det är viktigt att kolla upp det i alla fall. Ja, kolla på det. Jag har fått ett skit på Siltons uppgifter. En jävla uteliggare. Vad är det med saken att göra? Ja, du har inte mycket till människor, känner de grabben. Nej, men det har du. Ja, ja. Du lär dig med tiden. Fattar du hur jävla trött jag är på ditt eviga skitsnack? Va? Du är för fan proppmätt. Hur ska du nog passa dig, Inga? För vad då? Din tjänsteställning. Jävla idiot. Marianne? Hej. Hej. Hur är det? Jo, det är bra. Hur mår du själv? Jag får gå. Hamnar du fortfarande? Nej. Det händer ibland, men jag har bra mediciner. Jag borde ha ringt, men jag har inte blivit bra. Jag behöver din hjälp med en sak. Pengar? Nej. Jag behöver hjälp med här. Det är ett hårspänne med några hårstrån på. Jag behöver få fram ett DNA på det. För att? För att jag ska kunna jämföra det med DNA från stamfallet på Nordkosta. Håller du på med det igen? Nej, det är inte jag, utan jag hjälper en vän. Mm-hmm. Vem då? Olivia Rönning. Arnes dotter. Ja. Du vet fortfarande inte vem det var som slår ner dig? Nej, och inte när jag får veta det heller. Kanske bara var någon slags hämnd för att jag uttalade mig med ungdomsvåld, jag vet inte. Det är sjukt. Mm. Ja, men du då, din stackare. Ja, du blir verkligen råka illa ute. Ja, kanske borde ha tagit din varning på allvar. Ja, klippa till Jackie Berglund. Jag menar, det var väl inte så smart. Nej, det var jävligt dumt, men... Ja, det var någonting du skulle visa. Ja, just det. Du kommer ihåg, jag berättade att jag blev ju också...
hotade när jag höll på med Jackie Berglund. Hittade det där idag, det är namnet på en av dem som hotar mig. Kivas Mundo. Mm, kanske han den här gången också. Ja, tack. Mm. Ja, men vad tror du att Jackie Berglund kommer göra nu då? Jag tror inte att hon anmäler. Varför det? Nej, därför att Jackie, hon håller sig undan polisen och det har hon alltid gjort. Ja, utom de hon har nytta utav. Synd att inte klaga. Mm. Från hon nu? Vad är det för god? Klas katt. Bäcket i seriform. Ja, jag var inne hos Vera. Precis som hon hade dött. Jag läste en dikt för henne. Hon stod just på mitt ställe. Innan hon blir överfallen. Mm. Inget bra ställe att stå på. Vilken dag menar du? Ja, den dag du blev misshandlad. Var stod någonstans? Medis. Först var jag uppe en sväng vid Susan. Men där stod Benzema. Susan. Ja, nej. Nej, jag vill bara... Snackade barn som slåss i burar. Hur fan visste de om det? Vem? Någon har ju snackat. Vem? Jag vet när jag luffar en viss med. Ja, och hur fan vet han om vad vi gör det till? Säkert. Mamma, jag lovar. Jag kommer aldrig slåss igen. Bra. Vänta. Har du lånat en grej? Walking Dead. Ja! Men kollar du på The Walking Dead? Ja, det gör jag ikväll med dig. Ja, hej. Jag heter Janne Klinga och jag utreder mordet på Vera Larsson. Ska jag komma in? Varför det? Jo, jag skulle vilja prata med dig om case fighting. Jag tror att det kan vara kopplat till mordet på Vera. Ja, ja, kom in då. Hur fan har du hittat hit? Jag tog runt lite. Du jobbar för Fors? Ja. Mm. Vet han om att du är här? Nej, det gör han inte. Vad tror Fors om cage fighting då? Ja, han tror att du har hittat på allting. Men jag tänker gå vidare med. Jag har pratat med våra ungdomsgrupper och de tog på allvar och ska lyssna sig för lite.
Sätt dig 2 sekunder. Kryssen här markerar var överfallen har skett. Jag har försökt hitta något geografiskt samband här. Finns det något sånt? Inte när det gäller överfallen, men 4 av dem som misshandlades, inklusive Vera Larsson, hade stått på slussen och såg tidningar. Sitter jag på en sak? Den femte hade stått på medlarplatsen, men innan dess varit förbi på slussen och pratat med de andra. Så du tror alltså att gärningsmännen ser ut sina offer på slussen och sen följer de efter? Det är en ren hypotes. Gör vad du vill. Vad fan är han? Kanske inte vågar. Kanske fattar att vi har fattat. Fattat vadå? Att det är han som har golat. Chicos. Hola. ¿Cómo te llamas, señor? Leons. Leons. ¿Y tú, guapa? Lucía. Bueno, Lucía, dígame, ¿reconocen a este hombre? Por supuesto, si es el sueco. ¿El sueco? ¿Sabes dónde vive? Sí, por allá. Es ahí. ¿El sueco vive ahí? Sí, pero no está en casa. Yo sé quién es. Soy su primo. Él quería que venga a buscar algunas cosas que se olvidó. ¿Te gusta el helado? Sí. No. Sí. No. ¿Tú también? Sí. ¿Y para ti? ¡Helado! ¡Helado! Sí, la información tiene su precio, ¿ah? ¿Eh? Esta es la casa que buscábamos. Sí. Innan jag har varit ihop i 27 år, jag kan varenda undertron i hennes röst. Jag hör precis när hon ljuger och det gör mig nu. Och hon vet att jag vet. Jag pressar henne ännu mer. Vet du vad det är hon ljuger om? Tror du vi har en affär? Ni två? Ja. Nej. Nej, det tror jag verkligen inte. Hon ljuger för mig också. Eller döljer något. Vad vet jag inte. Har du med Nils Wendt och göra mordet på honom? Nej. Han har det förflutna. Finns det. Hittar bolsen. ¿Y? ¿Qué andamos buscando aquí? Buscar documentos. Ah.
encontró algo? No. Se me acabaron los cigarrillos. ¿Te importa si lo dejo solo mientras voy a buscar unos? Sí. Estás en la casa equivocada. ¿Es de usted? ¿Qué haces aquí, cabrón? ¿Mm? ¿Qué mierda haces aquí? Limpiando. ¿Limpiando? Respuesta equivocada, papá. No tengo otra mejor. ¿Qué estás esperando, mae? ¿Qué esperas, huevón? ¿Ah? ¿Eh? ¿A qué este hueputa de una vez? ¡Reventale la jupa, mae! ¿Qué estás esperando, huevón? ¿Qué hacen estos dos hijueputas aquí? Entraron con fuerza. ¿Sabes quiénes son? Los conozco hace mucho. Los dos tienen orden de captura. Tu arresto. Muy bien hecho. Voy a hacer una caminata a Santa Teresa. ¿Por qué no se lleva el carro? Vea que está un poco lejos, ¿ah? ¿Eh? Necesito aire. Take a look at that picture, please. This one? Yes. Thanks. See you.